Hallå alla fiskare, nu har jag prövat den här propellen som jag sitter på och det är en Mercury Rev 4 XP, alltså en lab finish propeller som är tillslipad och balanserad på Mercurys fabrik. Och i min förra video som heter Rätt propeller, vi testar Mercury Rev 4 23P, så testar jag alltså en 23 tums pitch. Och den här propellen är då en 22-tummare. Och när jag provkörde senast så fick jag inte motorn, även fast jag var själv och hade en del last i båten, så fick jag inte motorn riktigt att varva ur. Jag ville liksom, när jag själv, komma upp i varv, ja nästan i maxvarv. För att sen när man lägger i folk, när man har mer folk i båten, så sjunker varvet för att motorn inte orkar komma upp i samma hastighet. Och då tänkte jag att 22 tum måste ju vara perfekt. Och nu har jag alltså provkört den här. Och det kommer lite specs här senare. Som jag spelat in från telefonen. När jag bara kör runt med den. Men kort sagt så tycker jag att den här 22 tumman var susen. Jag låg ju på typ 5700 varv har jag för mig. När jag körde själv med last förut. Nu med den här propellen. Om jag har full tank och två personer som jag körde idag. Ganska lätt passagerare. Hade med David i AB-teamet. Han väger inte så många kilon. Men ändå, med full last så gjorde båten 48,5 knop. Den kommer verkligen upp i vattnet. Propellen har superbra grepp. Jag får verkligen uppför nu vattnet. Jag har också varit ute på Utö och fiskat kring Mysingen i helgen. 4 dagar. Och det blåste mellan 10 och 20 meter per sekund. Och den här Mysingen då, som är en stor fjärd i Stockholm, den är känd för att den är väldigt, väldigt gropig och kort och slagig. Extremt jobbig sjö. Men jag måste också säga att jag tycker den fyrbladiga propellen fungerade bättre än vad mina trebladiga propeller har gjort. Just när det var den här grova sjön. För att alltså det blåste så mycket så att plana, det var inte att tänka på. Utan det var bara att trimma upp och liksom gå och ja, liksom bara försöka ta sig framåt. Så mycket blåste det. Det blåste så mycket så jag nästan aldrig åkt i så mycket blåst. Och det stängt ju såklart in en jättemassa för att det var liksom superturbulent väder. Men det som var viktigt som jag ville säga var att den fyrbladiga propellen ger väldigt bra grepp. Så även när det är en sån här supergropig sjö så fungerar den bra att liksom hålla kursen och styra med. Och så att man kan verkligen trimma upp motorn och gasa på och få upp fören så att man ändå får bort lite stänk. Så jag tycker att den här Rev 4 22 XP då, som lite som ni kommer se i statsen. Jag tror nästan att på den här båten så det blir liksom inte bättre nästan skulle jag säga. Jag körde 50,5 knop häromdagen själv med full last. Körde då som sagt idag 48,5 full tank, två personer och full last. Och jag tror inte man kan begära så mycket mer av en 150 Pro XS. Den är också väldigt bra acceleration. 0 till 30 knop på 6 sekunder ungefär. Och den är fantastisk att köra. Så hur bra propeller som helst. Och de här XP-propellerna som den här då, de går ju att få i halvtum också. Så det här är en 22. Och jag tror att skulle man fiska mycket själv eller man fiskar upp mycket upp till två personer, då tror jag 22 är perfekt. Är det så att man fiskar mycket tre personer eller har väldigt mycket last av någon anledning, då tror jag man nästan skulle ha en 21 eller en 21,5. Då hade den gått som ja, ännu lite bättre med last. Men som sagt, det var den propellen och jag är fruktansvärt nöjd med den. Även bränsleekonomin var bra. I 20 knop så var det ungefär 0,66 liter per distans. Eller att jag kunde ta mig då 1,5 distans per liter bränsle. Men det här med bränsleförbrukning på den här båten verkar inte spela så stor roll vad man har för propeller. För alla propeller jag haft, när motorn går på typ 3000 varv så drar alla propeller ungefär lika mycket. Alltså 1,5, om man kommer 1,5 sjömil per liter. Så det verkar vara ungefär samma skulle jag säga. Men nu så ska jag i vilket fall skruva på nästa propeller här. Och provköra den.
mitt senaste klipp som jag höll på med igår, så hade jag ju min Red 4 22 tumman XP, och så sa jag att den här propellen, den är nog så bra som den bara kan bli för den här båten. Jag tror inte det finns en bättre. Och sen satte jag på en Bravo 1 FS 24 tummare. Och jag kan inte alla specs om den propellen, men jag och David stack ut och körde med den här i morse. Stigningen är egentligen lite för hög. Jag kom inte upp i fullt varv, 5700 varv. Men jag måste säga att den Bravo-propellen är ännu bättre. Även fast David satt framme på kastdäcket. Han satt här framme. Det blir helt jättedålig viktfördelning när han gör så. Så körde jag i 47,5 knop. Ja, två personer, fullt med fiskegrejer, full tank. Och nu ska vi göra ett litet högfartstest till. Så jag ska fylla upp livewellen. Ska vi ha båten ännu tyngre? Ska David fortfarande få sitta här fram? Och går båten då över 45 knop, 46 knop, då tycker jag att den går alldeles fantastiskt. Men som sagt, den här Bravon, den varvade bara upp motorn i ungefär 5750 varv. Även när han satt här bak. Och det är liksom precis att den här motorn då kommer upp i sitt varvtalsområde där den trivs. Så egentligen, jag ska nog ha liksom kanske en 23-tums Bravo för den här båten ska gå bättre. Men som sagt, jag tyckte den här Bravo-propellen kändes alldeles fantastisk. För jag hade jättebra grepp när jag svängde och höll på. Den var jättebra upp i plan. Jag skulle säga att Rev4 var lite snabbare upp i plan, men den hade ju också mindre stigning. Men den gick i alla fall fantastiskt. Så Rev4, det är faktiskt inte min favorit längre på den här båten. Utan det är Bravo 1 FS. Den verkar vara grymt bra. Så nu ska vi köra ett litet högfartstest här. Nu har jag provkört båten då med den här Bravo 1 FSM. Vi körde 47 knop och vi har så här mycket vatten i livewellen kvar. Jag vet inte hur mycket vatten det där är, men jag tycker vatten i livewellen. David som inte är jättetung sitter där. Vi har i princip full tank och vi har hela båten full med fiskegrejer. Så jag måste ändå säga att jag tycker 47 är godkänt. Och det känns inte heller som den här 24 tumman den perfekta propellen. Jag ska kolla sen på screen recorden, men den kommer ju bara upp i något så här 5700 varv. Så vi ska nog gå ner en tum i pitch ungefär.